förmiddag. Och för er som inte har varit här tidigare, så jag som är Mike. Och alla andra som har varit här tidigare vet naturligtvis vad det är dags för. För välkommen fram till Turinölen är det. Och idag så tar vi en Ichnusa, non filtrata. God som tusan, bra tips. Håll utkik på den hörni. Gott skit. Den var välbehövlig då, 29 grader. Ja, så kan det vara. Turin, vänner. Spännande. Det enda jag egentligen vet av Turin, det är att det är Italiens första huvudstad. Och Fiat har sin fabrik här. Det är det enda jag vet. Men vet, de har ett museum också, vet jag. Här, vi ska väl se, vi ska väl ta det lite lugnt nu först. Vi fick en liten tillfällig plats här på campingen vi har tagit in på. Vi står i solen hela dagen. Så vi får se. Vi tar nog Turin lite senare ikväll, tror jag. Men nu tar vi och packar upp lite stolar och lite sånt där och har lite gött en stund, tänkte jag. Ses lite senare. Micke har suttit här och redigerat film. Och så badade han med flaska vatten. Och sen så försvann han. Jag undrar vad han tog vägen. Det är så jävla varmt. Här sitter du. Jag sitter och känner in platsen lite. Ja. Gräset som mellan tårna och ja, lite mysigt. Jag har ju faktiskt tagit en dusch här. Jag orkade inte ens gå bort till servicehuset när jag duschade bakom bilen. Det går bra. Så är det. Ja, var det lite skönt där bakom? Svalt. Ja, det var mysigt här. Ingen fläkt här. Du vill fläkta lite på andra sidan. Jag kan ta fläkten där upp och fläkta om. Åh, jävligt varmt. Ja, nu är det ljummet. Ja, fast nu är det inte många dagar kvar. Titta på mig och ser så ledsen ut. Åh. Vi är på väg in till centrala Turin. Och jag kan säga att jag är på. Nej, det är inte. Jag är bredvid på. Det här är floden på, är det. Nej, jag är inte från Göteborg heller, men det får vara så ibland. De snackade när vi åkte hit i alla fall att den skulle vara så förbaskat uttorkad på. Men jag kan inte riktigt hålla med om det faktiskt. Den ser väldigt fuktig ut, tycker jag att den gör. Men det går en fin liten cykelbana ut med på hela vägen in till stan, misstänker jag. Jag hoppas på det, för det är där vi har tagit sikte på. Så att vi får se vart vi ses någonstans. Det är inte säkert att det blir Turin. Det kan bli i Montagna. Sant Bernardpasset också. Man vet aldrig. De här så små förnämligt finurliga kickbikes som vi har. Man kan lätt hamna i Sant Bernardpasset. Vi får se. Nu tar vi och kickar vidare, hörni. Mätta och väldruckna, tänkte jag säga, men nästan till i alla fall, att efter en superb måltid på Il Tabisca, lite osäker på uttalet här i alla fall, så kan jag varmt rekommendera om ni kommer till Turin i alla fall. Jaha. Då tar vi och lämnar Grinto Eco Village, tror jag det heter. Man får inte kalla det för camping av någon liten petitess, tror jag det var. Det är perfekt till om man ska besöka Turin då. Och det är cykelbanan som sagt var hela vägen in till stan, så det är en cykelbana här. Och jag tänkte bara jag skulle smyga förbi och visa en liten frän sak faktiskt. Ett land som har så mycket sten så att i överflöd verkligen. Och då har man den här kompisen. Det är ingen sten. Det är en konstgjord sten här. Så att, ni ser den. Ja, ser lite fräck ut faktiskt. Och det som var lite fascinerande, vi satt här igår och hade lite gött under solduken. Och helt plötsligt så började drälla in massvis med tyskar. Och vi tyckte, fan som var konstigt, det var bara tyska fordon i stort sett som dök upp här. Och då visade sig så att idag, som jag inte vet dagen på nu, men i alla fall tisdag, så spelar Rammstein här i Turin. Och det är därför de är här. Så att det står massa folk som ni ser på
reservplatser här bakom. Och där vi stod var det också bara reservplatser egentligen. Men där stod också fullt, ja, drösvis med tyskar helt enkelt. Men trevlig stämning och lite rock'n'roll igår kväll, men vi var skötsamma som vanligt och gick i las i tid och det städade och fräscha, så att nu ska vi åka handla lite, tror jag. Det är nog det som står på schemat idag. Så vi tar och sticker och handlar lite, hörni. Så ses vi senare på ett annat ställe. Sitter och mamsar lite frukost medan Eva är och handlar. Vi har färdiga mackor. Och vi har yoghurt. Och så har vi även cornetosar, eller croissanger som vi känner till dem på i alla fall. Så att vi tar väl och njuter av det här medan Eva shoppar loss. Ja, det är alltid så här. Det ska ju shoppas lite innan vi lämnar Italien. Och idag är, jag vågar inte säga det, men förmodligen vår sista dag i Italien i alla fall är det. Så vi får se. Därför vill de shoppa på sig lite saker. Jag vet inte vad, eller lite kläder och lite sånt här kanske. Vi sitter och chillar i bilen, jag och vovarna. Se sen, hörni. Eva har sagt att jag inte får hälsa på er idag. Eftermiddag har det blivit idag, hörni. Och vi tar en välkommen fram till Sankt Bernhard öl. Och det firar vi med en Angelo Boretti, tror han heter. Skit väl ni. Hörni, 2289 meters höjd. Högsta ölen den här veckan. Det är gott. Det är Luna som leker med sin lilla leksak. Sen är det kossorna som... Och så bjällrar kossorna i bakgrunden. Vi tar väl och spanar in stället, hörni. Kom här. Kolla. Då är inte Eva jag syftar på nu, utan det är den där faktiskt. Fantastiskt vackert ställe det här. Verkligen. Här ska vi spendera natten i alla fall, med den här utsikten. Va? Inte dumt. Inte dumt alls. Riktigt stiligt. Ja, det här blir bra. Och vi lämnade Turin i morse och det var, vad var det, 32 grader varmt eller något sånt där när vi lämnade Turin klockan 10. Efter Eva hade varit och shoppat lite. Och nu så har vi väl kanske 12 grader i skuggan. Men solen värmer gött, men det är inga varma vindar som sveper om oss här. Och ja, det här blir skitmysigt, hörni. Ja, det här kör vi på. Lite fräckt faktiskt. Vi satt och småslumlade lite här i bakom husbilen en stund och helt plötsligt hörde vi att det var väsentligt ökande av plingandet i alla fall, men vi ser kossorna här nere. Nu kommer en bonde och hans son och två stycken vallhundar och driver ner de här kossorna för berget här. Och då började vi bli lite oroliga. Jag tänkte, vad fasen, kan vi inte stå här eller? Men de sa att de ska bara vara här några timmar, kossorna nu, så att... Men däremot så har vi lite tråkiga nyheter däremot. Ni ser ju klädseln här. Långbyxor på. För det har varit ganska så kyligt när solen försvann bakom
berget här bakom. Så var det faktiskt ganska småkyligt. Så att där, vi tar väl och spanar in kossorna. Det här var lite fränt att se faktiskt var det. Det var riktigt coolt var det. Så att... Ja, ni hör ju. Ett evinnligt plingande. Hej! Hej! Akta våra möbler, va? Hej! Hörde! Akta våra möbler, va? Välkomna till Sankt Bernhards passet. Idag så tar vi ingen traditionell komma fram till Sankt Bernhards öl, utan idag tar vi en välkommen fram till Sankt Bernhard kaffemugg, gör vi. Eftersom klockan är 8 så är det lite opassande kanske med en öl, och det är betydligt svalare också är det. Jag tror jag haft en kanske 8 grader i natt kanske, men det var skönt var det faktiskt. Men det var lite kul, vi lämnade ut urin igår som sagt var med 32 plus grader, och när vi kom upp hit till strax nedanför passet där vi övernattade så var det 14 grader. Viss skillnad kan jag säga. Och så länge solen var framme så var det almighty, men så fort solen försvann ner bakom bergstoppen som jag kan visa er, som är där borta. Då var det långbyxor på och tjocktröja kan jag säga. Det var inte alls mysigt, men vi hade en trevlig stund faktiskt. Vi satt och snackade med några andra svenskar, för naturligtvis när vi svänger in där så står det en annan svensk vanlife-par. Men nu ska vi ta och njuta av lite frukost med den här delikata utsikten som ni får. Och det menar jag inte mig naturligtvis, utan jag menar det som är bakom mig. Den här lilla Alpsjön där det finns... Jag tror inte, du kommer säkert Christer, min gode vän, skälla på mig igen, men det finns små fiskar där, gör det. Och jag tror att det kan vara... Öring. Men. Men den där skylten där borta betyder att man får inte fiska. Så tyvärr, Christer, det är ingen mening att du kommer hit, hör du. Men vi tar väl och njuter en frukost med den här utsikten, tror jag. Och man har ju som sagt en ställplats där borta, eller som man kan övernatta på i alla fall. Och man kan även övernatta där borta bortom det vita huset. Men jag är lite osäker dock på om man måste kanske käka middag här. Det kan vara så att man måste äta middag på restaurangen kanske för att stå där. Men där nere där vi stod ett par hundra meter ner i alla fall, där är det helt fritt att stå, är det. Och polisen cirkulerar upp ut med av vägen upp hit till gränsen, gör de. Så att man känner sig rätt så trygg och bra. Så att, men nu är vi i Schweiz, är vi. Hej Schweiz! Ja, den var dålig, jag vet.
när man åker igenom Schweiz och har en liten husbil som vi har som väger under 3,5 ton så måste man ha en vignett. Och det är likadant i Österrike. Måste man ju också ha det. Och Österrike har lite andra regler när det är över 3,5 ton. Då måste man ha en liten go-box tror jag det heter. Ja, jag tror det. Och den här ska ju då appliceras upp i rutan så här. Antingen upp i vänstra hörnet eller på mitten. Men vi tar den upp i vänstra hörnet bredvid våran österrikiska. Jag vet inte, jag kanske sa det tidigare men så kan det vara. Vi tar väl och smetar upp den här helt enkelt så att vi får åka i Switzerland. I Österrike åker vi också på vignett. Den är ju billigare. Fast den här gäller ju ett år, gör den va? Ja, sådär. Kanske inte vi ska åka så mycket mer i Schweiz. Men här får man, har man husbil, då är det ju billigare att åka tung husbil. För då kan man köpa per dag. Ja. Mm. Så var det med det. Nu fortsätter vi. Jaha, det är väl det här stället som är tecknet på att semestern verkligen är slut där. Ja, det är klart vi måste springa in och shoppa lite innan vi ska åka med båten så småningom här. Jag ska låsa bilen också. Vet inte. Tror du det behövs två? Va? Men jag kan säga att klädseln är inte anpassat för det här klimatet. 16 grader. Inte okej. Okay. Det är inte okej okay med 16 grader hörni. Nej, så får det vara. Men nu tar vi och snor ett par Glenmax. Ja, så mycket ska vi inte handla. Om inte Eva går på sök totalt som hon brukar här inne. Eva har ju naturligtvis stannat till på en Lidl. Ja, vi har jagat på några stycken Lidl har vi gjort förvisso då. Och Eva har en speciell prosecco. Den här som ni som har hängt med en stund vet om hittar en hel låda hemma i förrådet. Det har varit att bunkra på igen. Så kan vi hitta en låda om ett år igen då. Kanske. Hade du inga större glas tror du? Nej, de har ju stå länge. Jaha, färdigkoppade och klara. Och båten är på gång in. Perfekt tajmat vill jag säga. Och fördelen som vi gjorde nu det var att vi köpte biljetter på nätet. Kombinerat Röby, Pubgarden Röby och sedan även till broarna. Så köpte vi en kombobiljett och jag tror att det gick på... Vad gick biljetten på Eva? Vad gick biljetten på? 1455 då jag åker i båten. Ja, 1455 kronor gick det på och det kan man förköpa på nätet om man kommer och åker nu. Och den köpte vi idag gjorde vi faktiskt så att kan vara värt att kika på om man ska åka den här vägen. Nu ska vi bara vänta på att båten lägger till där borta och sen är det dags att äta lite mat för jag börjar bli hungrig faktiskt. Så att vi ses lite senare. Det blir årets sista komma fram öl på semestern blir det. Och det är komma fram hemöl är det som bjuds den här dagen. Och vi tar en Peroni idag. Bara för sakens skull. Men så kan det vara. Och skål på er och välkomna hem. Nu ska vi sätta igång och packa hemma ska vi göra. Och sedan är det dags att flytta. Men det har vi ju klarat av förmodligen när ni ser den här videon. Men som sagt var, tusen tack till alla er som har följt oss på våran semester och hängt med och spanat in våra äventyr. Och alla ni andra som kommer titta på den, välkomna hit hörni. Hörni, ha det så bra så länge så ses vi på ett annat ställe, förhoppningsvis inte på det här stället i alla fall. Och så får ni ha det bra så länge. Och har ni inte prenumererat så glöm inte bort att göra det nu. Så hörs vi, ha det bra så länge. Hej svejs!